antar jag. Ja, men du, det är ändå helt otroligt för mig. Jag hostar på nätet, jag hostar så ända in i helvete. Men när jag började prata så hostar jag. Och en säker tid, det var allt mycket på idag som jag var med på den här veckan. Inte hostar henne. Så gick jag runt henne och stängde då henne. Ja, det ska vara. Hela tiden nu. Men nu så får jag väl se här. Nu har jag, jag ska säga vad jag får ny mot Kerstin här. Det räcker nog. Kan du det där Kerstin? Ja, men när man drar på den slocknar det. Den slocknar det. Ja, visst. Ja, men det har jag hört till. Varje batteri. Är det full grönt? Jo, jag hör. Den är på nu. Rösten bör försvinna också. Nu är det utfyllspart. Här är vi med handfärgen. Det är ingen bort kamrat. Det är ett bra där. Var det inte? Nej, det gick. Det var ju... Ja, men du, det var tur att vi såg det. Ja, det är svenska uppfinningar. I andra länder var det ju inte. Och sen var det några bra artiklar i tidningen här. Ja, det var jättebra. Då hade du varit med och det var jättebra. Jag har inte gjort det fint. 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 Men dessutom de som gör rubrikerna tycker jag var så tönt för rubrikerna. Ja, men jag tror att det var okej, Det är bara...
Kersti Kolberg och Björn Ullhagen skrivit en bok om järnets fångar i Österbybruk baserat på väldigt mycket kunskap från bland annat teatergruppen som har varit med och tagit fram skilda delar av det här. Vi har valt att be Kersti hålla ett föredrag om boken, om stämningen och lite annat. Sen ska vi fylla på med lite överraskningar också. Välkomna! Välkommen Kerstin! Nu ska vi se. Nu hör jag att jag hörs också. Spelet om järnets fångar, det började kanske en vacker dag i Österbybruk. När Katarina Enmark, som många av er säkert känner igen, dramatiker och historiker och konstnär är hon också. Hon höll på och repeterade Malm och människor, som var ett spel som gick tidigare i Österby. Och så fick de ett ärende in i den gamla Vallonsmedjan, som är en av flera smedjor i Österby. Hon gick in där och så öppnade dörren och steg in och sniffade säkert och kände säkert den där kylan som stiger upp ifrån golvet och lukten ifrån väggarna och seklernas sot och så sa hon bara åt de andra kompisarna som var med att här ska vi spela ett spel, här ska vi spela teater. Och så blev det. Det här hände då för, jag tror det var 1988. Och sen så har spelet Järnets fångar gått i över 30 år. I år var det 31 gången, nästa år blir det 32. Och så kommer det att fortsätta. Jag tror inte det kommer att ta slut någon gång, för det här har blivit det. En livsstil för många av de som spelar. Och sen är det är ju en uppländsk klassiker faktiskt. Det som är
det specifika för järnets fångar, det är, har man ju redan på titeln egentligen, att den handlar om de som är fångna av järnet. Det handlar alltså inte om brukspatronerna och ägarna som, jag menar, de har ju sin historia som också är väldigt intressant. Men det här handlar om smederna, om smedernas medhjälpare, om kolpojkarna, gujarerna, som började i smedjan när de var 12 år, när de hade gått ut skolan. Det handlar om kvinnorna, om hustrorna, för att utan hustrorna så hade smederna överhuvudtaget inte kunnat göra det de gjorde. Jag kommer till det lite senare också. Alltså den historia som utspelar sig, det som man inte ser eller hört talas om när man läser historieböckerna, så är det ju sällan som man ser och läser om spedernas och villkor. Och det handlar om är också hur den välkända Dannemora malmen förädlades då till järnstycken. Och det är ju en dramatisk historia. Det kommer vi att se sen om en stund. Och ni som kanske har sett spelet också vet ju det. Det är ju högt och lågt som utspelar sig. Och sorger och glädjeämnen är det. Det som är specifikt för smederna är, och deras arbete, det är ju turnaiet, det som är, handlar om skiftesgången. Och i Österby så var det 3 timmar. Det var 3 timmar arbete, 3 timmar vila. 3 timmar arbete, 3 timmar vila. Och det där är ju nästan ofattbart. Jag har räknat ut det, jag tror jag har fått det till 72 timmars arbetsvecka. Och då kan man ju fråga sig, ja men kunde de inte ha lagt ut de här timmarna lite bättre då, så att de fick mera sammanhängande vila? Nej, det gick nog inte, att om man tänker efter så var ju själva arbetsmomenten var ju tunga och det var hett som 17. Och sen så kanske var det vinter, så var det kallt på ryggen. Och det där gjorde också att smederna blev sjuka, fick lunginflammation och i värsta fall dog. Men så att de behövde nog sin vila. Vid andra bruk så var det andra timmar i lösta, tror jag det var 4 timmar. Det där ledde till en diskussion och tänkte, jaha, vad Österbysmedel var. De är mycket sämre, hade mycket mindre ork, men det tror jag inte. Det var väl bara att de hade funnit att det var den bästa arbetsorganisationen. Sen var det också så att de var ju i princip bundna till smedjan. Så att de gick dit på söndagskvällen eller möjligtvis på måndag morgonen i nystärkta vita linneskjortor. För linne skulle det vara, för att det fick ju inte vara andra material då, som var luftantänning ifall det kom knister och sånt. Sen kom de, kanske gick hem någon gång, men i princip så var de kvar i smedjan hela veckan. Och då kan man ju räkna ut hur skjortorna och kropparna såg ut sen framåt lördagen. Men som sagt, den här evighetsjobbet i smedjan, det kunde ju inte fortgå utan en väldigt massa andra människor som hjälpte till. Framförallt var det smedshustrorna. Och det där har jag aldrig fattat förrän jag började läsa om hur smederna hade och hur smedsfamiljerna hade det. För att smedshustrorna, de fick ju i princip se till att smederna fick mat. Och det var ju inte mackor eller kebab eller hamburgare eller enkla saker, utan det skulle ju då tillredas och lagas, och helst skulle väl vara varmt, men det kanske inte var alltid. Och så fick hustrorna då knalla iväg till smedjan. Kanske fick döttrarna hjälpa till, eller sönerna också. Men, och dygnet runt. Och det där är ju
nästan svårt att begripa hur det var. Så kan man ju tänka så här att, ja, men var det så året om? Ja, i princip var det det. Men ibland så var det också så att runt midsommar så hade de ju 3-4 dagars ledigt. Och vid jul så var det också viss ledighet. Och sen så ifall det var någon maskin som hade gått sönder eller någonting som behövde lagas eller rensas, så då fick de ju vila också. Eller också jobba med andra saker, men själva smidet slapp de ifrån. Så att de var verkligen fångna i järnet. Det var de. Och det där gav ju påfrestningar på familjerna, det kan man ju förstå. I spelet så finns det flera exempel på det. Det finns ett till exempel när en man, som jag glömmer bort vad han heter i spelet, men han vill ut och fiska på Stordammen och de andra dammsjöarna runt Österby. Och frun hon vill ha hjälp med korn, hon vill ha hjälp med ja, massa tunga saker som hon själv inte orkade med. Och han vill bara, alltså man kan verkligen förstå att han ville bara iväg och sitta och stirra och stadliga på någon fiskeredskap och sådär. Men så att det där, alltså så mycket vila blev det väl inte. Sen finns det ett annat exempel i spelet, och det är spelman, eller en som spelar nyckelharpa då. Som mycket hellre skulle vilja vara spelman, men som då tvingas ändå försörja sig som spel. Jag själv gjorde misstaget till en början då att tro att smederna var ett proletariat. Det var de ju inte, skulle jag vilja påstå. Tvärtom så var de ju brukets övre medelklass, eller vad man ska kalla det för. För att det var ju smederna som hade ansvar för hela produktionen i smedjan och såg till att de produkter som de gjorde, att de hade den kvalitet som de skulle ha. Men och smederna fick också högre lön eller högre ersättning. Det var ju naturaförmånen de fick för det mesta. De hade nog också lite bättre bostad. De kanske hade ett rum och kök istället för att bara ha ett stort kök. Och de kunde också hämta ut mera varor och större mängd varor i bruksmagasinet. Så att det var... Ja, de var ja, nästan överklass kan man säga. Och det var, som jag ser det, så var det naturligtvis rationellt att göra smederna till höginkomsttagare då på 16, 17, 1800-talet. För att utan smederna så blev det ju inget järnsnitt helt enkelt. De var ju själva förutsättningen för att det skulle bli någonting och att de skulle kunna exportera järnprodukter och stålprodukter. Det finns ju, alltså finns ju mycket berättelser, och det, och har man sett själva spelet också, så ser man ju hur fruarna hade då, inte bara med mathållning då som jag berättade om, utan de skulle väva, och de skulle breda linet, och de skulle sy skjortorna åt smederna också. Och de smederna skulle ju ha, ja, de hade ju en uppsättning skjortor, men de skulle ju alltid vara rena helst när de började på söndagskvällen. Och stryka, och sen så skulle de se till barnen naturligtvis också, och göra tusen och en saker. Det finns en scen också i spelet där en av smedshustrorna, de hade det väl inte så fett ett tag, så då var hon tvungen att gå ut och skörda, inte vass utan sjögräs i en sjö. Och det betydde då att hon var tvungen att kliva ner i vattnet och stå i vattnet och skära
sig både på bladen och på det som hon ska. Och det är väldigt alltså en hård scen tycker jag. Man kan förstå hur det var. Hon hade ju inte precis några sjöstövlar, utan det var väl inga gummistövlar överhuvudtaget, utan kallt och vått. Och ja, så att ja, jag tycker att Katarina Enmark och spelet har verkligen åskådliggjort hur själva arbetet fungerade. Sen kan man ju tänka så här, hade spelarna för medellivslängd? Ja, det var ju inte, jag menar, det var ju inte så, det var väl 40-50 år på den tiden, och det är klart att de, när de hade slitit så mycket så märktes ju det. Jag nämnde förut lunginflammation, och det var ju en hel del som fick det. Det fanns ju andra sjukdomar som de också dukade under för. Men en sak är intressant tycker jag, och det är de här svältåren på 1860-talet. De drabbade inte bruken lika mycket, för att där fanns det mat. Och ägarna, brukspatronerna, de kunde också se till att de kunde få tag på maten. Jag läste någonstans att någon bruksägare i Uppland hade någon kontakt nere i Skåne, så att de fraktade upp så att det fanns mat hela tiden. Och tittar man på spädbarnsdödligheten, så var den lägre på bruken, i alla fall i Uppland, än vad den var i till exempel ute bland lantbrukare. Om man tittar då på de nödvändiga ingredienserna i smidet, så var det ju, först så var det ju järnet då naturligtvis. Utan järn så blev det naturligtvis inte något. Eller järnmalmen, alltså, så blir det ju inte något. Någon järnbearbetning. Och järnmalmen kom från Dannemora gruvan som ligger. Det ligger ju alldeles intill. Och Österby grundades ju egentligen som en gård under Ölbyhus redan på 1400-talet. Dannemora upptäcktes enligt sägnerna av en tysk som han hade kallats då till Sverige för att hjälpa till under senmedeltiden. Och han hade upptäckt då någonting som förmodligen var silvermalm. Och så upptäckte han det där, och sen så lär han då ha sett över någonting så att ingen annan skulle upptäcka det där. Och så for han hem till Tyskland, men han kom aldrig tillbaka. Han hade väl tittat under på vägen antagligen. Men sen så småningom 1481 så kommer Sten Sture den äldre och skänker ärkebiskopen Jakob Ulfsson fjärdedels gåvobrev till Dannemora gruva. Men där står det inte nämnt någonting om järn, utan mer om silver. Men sen under 1500-talet så börjar man i alla fall utvinna malm ur gruvan. Och då märker man ju att Dannemora malmen var ju av särskilt hög kvalitet. Det var inte så hög järnhalt, det fanns inte heller fosfor och svavel. Däremot fanns det mangan och kalk i malmen, och det gjorde då att det gick lätt att bearbeta malmen. Och då var uttaget i gruvan, det var så att bruken fick dela på, de kunde få kanske en vecka eller två veckor. Och det där var ju ett evigt slitande och rivande, för att och det fanns ju mycket avundsjuka. Jag håller på att skriva om Söderfors bruk nu. Där var ju avundsjuka verkligen satt i system. För att det ena bruket tyckte att ska den få så där mycket, då vill jag också ha mer. Så att det var ett sjå att administrera där. Det fanns gruvfogdar som såg till att det fungerade någorlunda. Och Bergskollegium, som också var en statlig, eller kronan ska jag säga, på den tiden.
instans som hade ja, en sorts överhöghet över bergsbruket i Sverige. Och men så att där tog man det mesta man. Sen fanns det ju andra gruvor i Uppland också, men de det var ju Dannemora som gällde. Det, överhuvudtaget så kallas ju många av de här bruken som togs i marscherna för just för Dannemora-bruken. Och men sen internationellt när man exporterade då järnvaror därifrån så gick det också i alla fall en period under namnet Öregrundsjärnet för att det skeppades ut vid Öregrund. Man exporterade mycket till England och särskilt till Sheffield som var då centrum i England. men sen var, om man då tittar på nödvändiga förutsättningar då för järnbruk så var det då träkol. Och det var ju, det behövdes ju kopiösa mängder med träkol. Det gick ständigt kolryssar på vägen då från utifrån kolmilorna som låg runt bruken. Och de här kolmilorna de sköttes då av särskilda kolar, och det fanns överhuvudtaget var det fler som såg till att det blev kolen som höll på och jobbade sen i själva smedjan. Och så att Uppland var genomkorsat av vägar med bergigt och transporter. Man transporterade helst på vintern för att då var det lättast att dra slädar över snön. Men och sen när det gäller träkol så tålde inte träkolet att transporteras så långt. Man har sett en uppgift om att de klarade ungefär 3 mil, så blev det bara kolstimma av den som medel. Om man då hade rest i Norduppland på 1700-talet så då skulle man ha sett att då var det nästan kalhyggen, för att det var nedhugget så väldigt mycket. Så att det var också en kamp om skogen. Så att det gällde att se till att man ja, det var ibland blev det också slagsmål om det, lika väl som de andra. Jag ser att jag glömde säga en grej om smedernas hälsa. De fanns ju inte precis några hörselkåpor på den tiden, och inte några kroppar heller överhuvudtaget. Så att många smeder blev ju döva, och ni som har varit i Löstabruks kyrka, ni kanske har tänkt på att där står, finns det ett bänkkvarter som är vänt vinkelrätt mot altaret, men däremot rakt nedanför predikstolen. Och det kvarteret var till för smederna, för de hörde så dåligt, så då skulle de kunna se på prästen på munnen vad han sa. Han uttalade Guds ord, så att man inte gick miste om det. Sen måste jag också säga man kan inte prata om de norduppländska bruken utan att nämna vallonerna. Och vallonerna kom från Vallonien, som var en gränstrakt mellan Frankrike och nuvarande Belgien. Och till Söderfors så kom det valloner från Sedan som ligger i norra Frankrike. Men de som kom till Sverige, de kom ju inte bara till Uppland, utan de kom ju också till Östergötland och till också till Värmland och Sörmland.
och längre upp också längs kusten. Och den första vallonen som man brukar utnämna, det är ju Louis de Geer som kom i början på 1600-talet. Det vill säga kom. Han hade lånat ut pengar till kungarna, för Sverige förde ju rätt mycket krig på den tiden, och det var ju viktigt att upprätthålla Sverige som stormakt. Och Louis de Geer brukar kallas för den svenska industrins fader, och ja, kanske man kan göra också. Och, men han var ju som sagt inte ensam. Det kom ju många, men kanske inte ändå så många som man tror. För att det var, man tror att det var ungefär 1000 smeder och sen medfamiljer. Och jag har sett någon siffra på 2500 totalt sett. Men det var inte bara, alltså smeder var ändå en mindre grupp. För att sen kom det andra kolarbetare och hjälparbetare då i smedjorna och kolare som sagt. Och så att det fanns också präster och lärare som kom. Så att det var alltså många yrkesgrupper som faktiskt tog sig till Sverige. Jag tror att det var en tredjedel återvände sen till Vallonien när det blev bättre tider där och bättre förutsättningar för bergsbruk. Men de flesta stannade faktiskt. Och det där ser man ju i om man tittar i förväg när de har i telefonkatalogerna, så ser man ju många namn. Fjärro och William och ja, mängder med vallonska namn. Och de har ju verkligen gjort avtryck i Sverige och i brukslivet. Och kanske också i så småningom i den svenska välfärdspolitiken med sin modell. För att det var ju också så att med sig så hade de ju ett system för att verkligen ta hand om sina anställda. Och jag har ju nämnt förut då att de fick ju då, alltså man såg till att det fanns mat och husrum och att de kunde odla också och ha husdjur. Men en sak som var då speciellt för bruken, det var ju att det också fanns skola. Och alla barn som bodde på bruket, det var nog lite annorlunda med de som bodde utanför och som var, vars föräldrar var kolar och så. Men barnen på bruket, både flickor och pojkar, fick gå i skolan. Och det var ju, alltså, det var ju redan 1600-tal. Om ni tänker efter så kom ju folkskolestadgan 1842. Så att det var ju, men då fanns det ju redan ett uppbyggt skolsystem i alla fall på bruket. Och det där är också lite intressant att se, för att för bönderna så hade ju inte alls samma möjligheter till utbildning för sina barn. Och om en smedsdotter gifte sig med en bondson, då kunde det vara så att om de skulle skriva på några dokument, då var det frun som skrev på. Hon kunde skriva och hon kunde läsa. Men det kunde inte man. Så det där är ju tänkvärt, tycker jag. Sen så fanns det, om man också tittar, det som är typiskt då för de uppländska bruken, det är ju hela uppbyggnaden av bruken med bruksgatorna och smedsbostäderna i räta rader. Det ser man ju på de flesta bruken. Det finns ju Östby, och det finns ju särskilt synligt i Lövstabruk där mycket finns kvar. Och i Strömsberg och Söderfors och Ullfors, och man ska räkna upp alla bruket. Så att bostäderna är ju kvar, medan däremot på många av de här mindre bruken så är det ju ruiner numera, tyvärr. Sen så tänker man sig, var det bara slit och elände? Nej, det var det naturligtvis inte. Det var ju fest också. Och
den viktigaste festen på året, möjligen med jul undantaget, det var ju midsommar. Och om det är någon av er som har varit på midsommarfirande i Östby till exempel, så vet ni vad jag pratar om. Och då så tänker man så här, jaha, vad var det viktigaste då på midsommar? Ja, midsommarstången då? Nej, det tror jag inte. Utan det verkar ha varit ölet, i alla fall om man ska tolka Järnets fångarspelet rätt. Och det här med ölbryggningen, det gick ju till lite olika på olika bruk. Men i Österby så var det grupper då av familjer som fick uppgiften år från år. Och då började man ölbryggningen redan på hösten. Och då fick man ingredienserna från bruket faktiskt. Så att det var viktigt. På andra bruk så höll bruksägaren med ölet. Att det var det viktigaste, som sagt. Och sen så var det ju en väldigt lång process då innan ölet egentligen blev färdigt och kunde avsmakas på kvällen före midsommarafton. Och sen var det midsommarafton och då var det ju spelmän med nyckelharpor. Och sen var det först dans runt stången var det säkert, men sen var det också dans på dansbanan. Och då så var det så att då var det två dansbanor på en del bruk i alla fall. Och då fanns det i mitten så satt och spelbädden och spelade. Och så var det herrskapets dansbana där och så var det bruksfolkets dansbana där. Men smederna, de fick dansa på bruksledningens sida. Så att det var... Så där märkte man då att de var lite för mer då. Och det finns också uppgifter om smedsfruarna, deras klädedräkt. Att just i midsommar så skulle de ha tre klänningar färdiga. Då skulle det vara en som inte var så, den var inte ny, den hade hon på midsommarafton. På midsommardagen tror jag hon skulle ha sin nyaste och finaste. Och sen på tredje, annan av midsommardagen, så då fick hon ta den tredje klänningen. Så att och det tyder ju också då på visst välstånd hos smedsfamiljerna. Jag vill också berätta om en väldigt speciell händelse som finns i den här boken då, som vi har, jag och Björn Ullhagen som är fotograf och jag har skrivit, som kom ut i juni lagom till årets premiär av Järnets fångar. Och det var en resa som teatertruppen gjorde 1992 till Sidan just. Och det kom sig av att det var en kvinna som var bosatt där nere som hade varit här uppe och sett spelet. Och då så skulle det firas något jubileum i Sidan just det året. Och då bjöds teaterföreningen in. Och då tänkte man, jaha, hur ska det gå och få ner en sån hela det spelet då. Det gick så till att jag först var några som var nere och rekade och kollade vad det kunde vara. Då hittade man ett ridhus på en slott eller en gård utanför Sidan. Och där blev det, så där riggades en smedja upp då med hjälp av en byggnadsteknisk gymnasieskola. Det var flera klasser där som byggde upp smedjan då efter Katarina Enmarks skisser. Och det var väldigt noggranna skisser. Hon hade dels visat upp då, ritat om vad som skulle finnas var. Och var härdarna. Två härdar som var vallonsmedja. Och hammar och allting. Men sen också scenanvisningar då var aktörerna skulle stå. Och till slut då så var, jag tror det var 20-30 stycken som åkte ner i buss då till Sedan. Och det blev succé naturligtvis. Och det skrevs ganska mycket om det
i pressen där nere. Och måste ha varit ett minne, eller är ett minne för livet, har jag förstått av de som var med. Och då kan man ju tänka, jaha, men kan folk i gemen i Sverige franska? Nej, det var några stycken i truppen som kunde franska. Så då hade man, kaféer och man skulle, att folk skulle få träna på lite och beställa på franska. Och sådär. Så att det gjorde man. Och ska vi se. Ja, det är väl egentligen det som finns att säga om Österbybruk och smedjan. Och ja, nu är ni väldigt tysta, men om ni fortsätter vara tysta, helt tyst, och lyssna, så ska ni höra om man inte hör några röster inifrån här. Röster ifrån hur, från smedjans väsen, som var sorts andar som var av avlidna smeder, men som berättade om hur det var i smedjan. Om vi lyssnar nu. I härdarnas hamnar och hamrarnas dunkande, vi är sotet och elden, vi är järnets hetta och askans rök, vi är smedjans själ och smedernas minnen. Och minnet av smederna. De kom hit från Valoniens land. Med sin yrkesskicklighet. Och sin kunnighet. Och här blev de kvar. Som järnets fångar. Och järnets besvärjare. De arbetade dag ut och dag in. Tre timmars arbete mot tre timmars vila. I skift efter skift. Arbetet i smedjan fick aldrig stanna upp. Det måste fortgå från söndag kväll till lördag morgon. Nya smeder efterträdde de gamla. Det var bara arbetet i smedjan som var detsamma. Tungt och svårt. Aldrig var de fria från smedjans hetta och slit. Annat än på lördag eftermiddagen och söndag. Så inte hade de mycket tid att vara hemma hos hustru och barn. Och ändå att bruka jorden kring det lilla bostället. Sotet. Det sitter så hårt inträngt under huden att det knappt går att tvätta bort under helgens få lediga timmar. Järnets besvärjare. De kom hit från Valoniens land. För att bli järnets sotiga fångar. Och ändå var de stolta att vara hammarsmeder. Det var en typ av yrke som varje pojke här på bygden helst ville ha. Vi är smedjans egen själ. Vi ska visa er dessa smeder. Vi ska berätta för er om dem. De ska få leva här och nu en stund. Med sin livsvisdom, sina historier, sin tålighet, sina skämt, men också sina fester. Ja. Så ni gubbar vid räckarhärden på
får ett rejält stycke att räcka ut till stångjärn. Ja. Hammaren har krånglat ett tag nu. Och du kan ju stå och gruta bäst du vill. Så står vi ju så slätt allihop. Om inte hammaren går som man ska. Det är ju de här satans pådraga pojkarna som inte sköter sitt arbete som de ska. De verkar mest vara ute på nätterna mellan nattskiftena och ränna efter jäntor. Ja. Jag ska väl se efter dem här så de inte tokar sig allt för mycket. Det är bra det. Ja. Och det är inte slut, gubbar! Får lite svag dricka? Ja, jag har en svag dricka. Jag har stekt lite potatis och fläsk åt det. Och så har jag bakat en tårt också. Ta för den nu så du kan sova den. Nej, jag har haft så ont i ryggen. Jag har inte någon riktig matlust. Får en liten fläskbit på en bönskiva åt mig bara. Ja, ja. Du tar då i alldeles för mycket. Det kan väl inte vara nödvändigt med överjärn varenda gång. Och nu när barnungarna våra är stora, då behöver vi ju inte så mycket heller. Men man kan inte vara mäster och stå och vila sig vid hammaren. Inte kan man stå och lata sig inte. Men nu har du kommit hem och klagat på den här ryggen så många gånger. Kan inte du ta det lite lugnare? Men vi ska en blagra glad, du och jag, dumma min. Och lite grann på kistbotten. Du borde. Vart nu ryggen riktigt bra. Lite svagdäck och vila, det var vad den behövde. Och det lite pesk och potatis då. Ja. Så får jag äta. Jag kommer till dig sen, ja, med kaffe innan du ska börja igen. Då får vi ge mig ut och fiska till helgen, ja. Jaha, dags för det nu. Jag bara kom hem med fisk, så. Ja. Annars var det jag som behövde hjälp med potatislandet den här helgen. Har du glömt det? Nej då. Var lugn du, gumman min. Det står flera feta braxen bak fräksmen och väntar på mig. För att inte tala om alla fina småmörtar. Småmörtar? Ja. Är det något att ha den när det finns abborre? Ja. Ibland är du ute och fiskar en hel dag. Kommer inte hem med någonting. Och så har jag fått stå här hemma med allt som ska göras. Det är mycket som ska göras. Ja. Men nu glömmer du allt. När jag tog hem storgäddan. Och tre smågäddor med. Och du kokade. Och du stuvade. Så det stod härliga. Ja, men det var gott, Karl Oskar. Jag minns, det var fest. Det var. Men det är 7 år sedan nu. Ja. Kommer du ihåg? Vad du fick nu senast, när du var och la ditt nät. Kommer du ihåg det? En liten nötstackare! Ja. Inte ens katten kan bli nöjd med det du kommer hem med! Slut med det här kärringgnället nu! Jag fiskar i helgen! Och så kommer jag hem med tillräckligt mycket med fisk! Ja, ska du äta upp din mat? Nej, nu går jag till labbet och sover! Ja, men gör det nu! Med en lördagkväll och torneiet är slut för detta. Den enda som är kvar i smedjan är eldvakten. Ja, han ska se till att helden inte flammar upp på taket eller att härarna flammar upp. Nu är det vår timme. Vi som en gång fanns här fyller smedjan i tystnadens mörk. Den timme när smedjans andar arbetar vid de tomma härdarna. Och för länge sedan glömda råjärn färskas på nytt. Röster från fordon hörs på nytt. Härdan
Hettan stiger och härdarna lyser röda. Men bara i nattens syn. Smeder som slitit här i hela sitt liv. De trängs nu framför härdarna. De plågas och våndas, men skrattar och ler. Men alldeles ljudlöst. Men bli inte rädda. Allt är bara skuggor. Ja. Ja. En vinterdag begav sig två stycken österbysmeder till Risingegubben. De hade lång väg. De skulle gå över Stordammen och Kakelen och ända bort till Kallviken. De hade skridskor med sig. Så de kunde åka på isen där det fanns. Nu var det som så att Risingegubben skulle ha betalt i brännvin. Så ville man ha hjälpa honom. Då fick man allt rösta sig med en kagge. Och det hade de här pojkarna gjort, eller smederna gjort. Men det var vinter och kallt. Så att de kom att tänka allt mer på brännvinnen de hade med sig. Och ja, det var som att brännvinnen upptog deras tankar mer och mer. Om vi skulle ta oss en klunk av brännvinnet. Jag tycker det skulle smaka bra, ja. Det har du rätt i. En hel kagge brännvin. Det är rakt för mycket. Undrar om inte gubbtjuven skulle reda sig med lite mindre. Ja, han ska ju bara se efter vem det var som stal potatis i källaren för oss i lördags. Det ser ju han med mycket mindre brännvin än det där. Ja, det har du rätt i. Ja, det bränner bra i halsen det här. Ja. Det är bra mycket kvar i kaggen med. Ja. Vi tar en klunk till. Ja då. På gubbens lösktvätt. Det är ingen som märker. Ja, vad hade ni för ärende då? Ja, först ska vi be att få lämna över det här brännvinet. Ja, och sen skulle vi vilja ha hjälp med att se efter vem som stal potatisen för oss i källaren på lördagsnatten. Ja, för så här lite brännvin så kan jag bara säga att ni skulle ha haft lås på källaren. Då hade ingen behövt beskära er. Men det är ju lite brännvin kvar i kajen. Skulle inte det kunna räcka till att ta fram tjuven? Brännvin är dyrt det. Vi har inte mer. Ja. Ja, så mycket kan jag försäga att tjuven, det var en fattig luffare. Och han behövde lite potatis. Och med det får ni låta er nöja. För var det inte som så att ni stannade till ni nere med Kakoräng? Och så sa ni som så, jag undrar, om inte den där gubbtjuven kan nöja sig med lite mindre. Och så drack ni upp mitt brännvin. Nej, nu ska ni gå och ni ska få det motigt på hemvägen. Ja, motigt det fick de. Skridskorna gick sönder. Vinden vände och låg i hoten så det tog bra lång tid för att ta sig fram. Ja, det var i snöväder med yrsnö som slog emot dem mitt i ansiktet. Så de kunde knappt ta sig framåt. Så det tog bra lång tid för dem att komma hem. Men så mötte de en kamrat på vägen. Och han bjöd dem på lite brännvin så de kunde hålla modet uppe tills de kom hem. Ja, när en ska se in i det fördolda för att få veta vad som har hänt fastän en inte visste hur det gick till. Ja, då ser jag som i en dimma långt borta fast
helvete då? Och då vet jag vad som har hänt. Ja, ibland så kommer de där synerna över mig utan att jag behöver tänka på något särskilt. De kommer som över mig bara. Och ibland så får en se saker som en inte ville se. Och det är inte bra. Spikklubba och springa. Alruna och belladonna. Skelört och nattskatta. Olmört och ormar. Tivast odört. Klippar och sårläka. Och har en eksem, då sen går ju tidigt på vån. Men det ska vara tidigt. Och så ska han plocka sig en huggorm. Och sen ska han torka huggormen. Och mala den till pulver. Och blanda den i limons. Och det är bra mot eksem. Och det är på människor och hästar. Jajamensan. Och barn som är sjuka. Ja, genom hålet i ett trollträd. Ja, det är ett sånt där träd som har fått ett hål. Genom att det är knotväxt. Och sen kan man koka jordreveblommemjölk. Och så kan man dricka det på kvällen innan man går och lägger sig. Då slipper han ligga och hosta på nätterna. Och spindelväv, det kan man ta och lägga på sår. Och sot. Och stämma blod. Det är bra att kunna. Det behövs ofta. Stämmer blod och helar sår. Och hjälper folk i nöden. Vi botat har i 1000 år. Det mesta utom döden. Men tvivel och tvivel sot. Och tvivel böll den på min fot. När månen återgår i ny, då ska du vara kry. Ja, alla vill ju inte vara smeder kanske. Utan vi kanske hellre ville vara spelmän eller något annat. Det var inte lätt för dem att tvingas vara smeden när de själv inte ville. Vi ville vara smeder, ja. Vi tyckte om att vara smeder. Men vi fick inte vara med så länge. De flesta ville bli hammarsmeder. Ja, man tyckte det att smida stångjärn till bruket. Men det var det finaste man kunde göra. Hur tungt och slitigt det än var att stå i den sotiga och bullriga smeden. Dag ut och dag in. År ut och år in. Så vill hammarsmeder alltid vara hammarsmeder. Hör nyckelharpan skolen sjunger. För oss var blodet fångarna som har stått i smedjans mörka hus. Skaft hammar stampar takten spelmän. Från hela trakten manar oss ut till en midsommaröms i nattens ljus. En kände vi oss unga, en kan vi ner och sjunga. En kan vi svänga om i polskans vilda takt. Flickornas röda munnar, ögon som mörka brunnar. Lockar till kärlek som glöder och tar oss i sin art. En känner vi oss unga, en kan vi le och sjunga. En kan vi svänga om i polskans vilda takt. Flickornas röda munnar, ögon som mörka brunnar. Lockar till kärlek som glöder och tar oss i sin makt. Teatern uppe i Österbybruk. Vi uppskattar att vara här i Uppsala hos Industriminnesföreningen. Och
det som vi representerar är ju, tänker jag nu, en slags prototyp för mycket av det som ni har här. Alltså den svenska industrin. Så ni fortsätter att förvalta det arv som vi är en del av. Tack ska ni ha. Ja, ja, vad vill ni se helheten? Så är ni välkomna. 32 året med Järnets fångar, med premiär på midsommaren, uppe i Österbybruk, 2020. Ivar Domsmedjan. Ja.